exempel också, vi kan fortsätta att bygga på det. Och det här är ett J18 Elite spelar de inte. Ska vi låta de killarna komma in här med deras kompletare? Jag har för Kalmar i mobilen där, Holger. Tyvärr kan vi inte namna på alla killarna här, va? De ställer upp så ni ska prata med några stycken här. Ställer mot den läktaren så jättebra. Nej, det är bra där, grabbar, inte för långt ut. Jag har ingen skridskor på henne. Det här laget kom, backa lite när på maskinen på grabbar. Vi vänder oss mot sittplatsläktaren, även om det är fler folk. Vi vänder oss åt det hållet. Där blir det bra grabbar. Topp 3 i fortsättningsserien. Vad heter du? Adam. Adam Wikingsson, var du med? Vad spelar du? Tack. Här kommer en av tränarna. Hur känns det? Ja, en lång säsong är över. Höjdpunkten för mig personligen var DM-guldet. Jag slog HV i finalen. Ja, det är värt en stor applåd tycker jag. Jag kan förstå det. Vi lyssnar lite grann mer här. Vi hoppar över våra så går vi fram här. Vad heter du? Kristoffer, mer? Ekström. Vad spelar du på? Vilken position? Målvakt. Du är målvakt, då gör du inga mål, du tar alla puckar, släpper in sällan. Ja. Det är härligt att höra. Har vi nästa här då? Vad heter du? Sebastian, vi tar hela namnet, jag känner inte igen dig. Jättebra, vad spelar du? Back. Okej, bästa matchen den här säsongen, vilken var det? Borås. Borås, bort där hemma? Borta. Okej, härligt. Här har vi en. Kalle Tisell, okej, bra, och spelar. Center. Bästa matchen för ett lag, vad tycker du? Borås där också. Inte den med DM-seger så mycket då. Har det betytt mycket för dig, tycker du? Okej, nästa års satsning då, vad kommer att hända då? Det låter härligt tycker jag. De flesta av dem kommer fortsätta spela. Härligt att höra. Ett stort grattis. Jag tycker ni kan vända er till den andra sidan också. Så kommer de att ge er en varm applåd. Så tar vi in